Hej Robin och Mattias. Tjena, tjena. Hej. Får man lov att störa mitt i julstöket? Ja, det går väl bra. Vi gör ett undantag för dig, Torbjörn. Vad bra. Du är alltid välkommen att störa. Tack så mycket. Är ni igång och pysslar? Jag pysslar inte så mycket. Jag är inte så bra på att pyssla. Jag försöker tala fru och skaffa plastgran i år. Jag tycker det är så jobbigt varje gång man ska slänga ut den och barret och grejer. Men jag fick inte den viljan igenom tyvärr. Nej, det var bra det, tycker jag. Bara så att du blir utslängd samtidigt som granen, Robin. Vad sa du? Nej, bara inte så du blir utslängd samtidigt som granen. Det finns nog risk för det. Hon håller nog hellre granen än mig kanske. Okej. Båda ni två har varit med i Svenska Tennispodden tidigare. Ni har pratat om era roller och era karriärer och det tänkte vi inte göra så mycket nu. Utan vi tänkte fokusera helt och hållet på ett märkligt tennisår, kan vi väl kalla det här temat för podden idag, tycker jag. Ska vi börja där med en spontan reflektion? Vi börjar med dig, Mattias. Hur har det här året varit för dig? Ja, shit. Var börjar man? Det var... Ja, ett jättekonstigt år. Början, det var ju liksom året kom igång som vanligt och vi hann och spela Fed Cup och var i Grekland och då helt plötsligt bara boomar de igen tävlingarna och det var bara att kasta sig hem. Jag kommer ihåg det var fredagen den 13 mars som vi flög hem och sen har det ju varit en stor sak att man knappt har vetat vad man ska göra nästa vecka. Man vet inte med tävlingar och det har varit lite strut. Vad kommer att hända? Vad finns det för nya råd och så här? Så att 2020, man har väl gjort vad man kunnat, men jag hoppar gärna över det framöver om jag får det. Hur har du upplevt det, Robin? Ja, men ganska exakt som Mattias säger faktiskt. Det var ju, vi hade ju jäkla flyt som kunde genomföra Davis Cup-matchen. Det var ju bara med någon dags marginal där. Så allt, alltså första månaden började allt på bra. Jag jobbade mycket, satte mig in i allting. Davis Cup-matchen var ju fantastiskt. Men sen direkt därefter så har det ju varit struligt minst sagt. Som Mattias säger, man har inte vetat vad man har kunnat göra. Man har inte kunnat göra någon planering. Man har suttit och väntat på de här jäkla riktlinjerna och råden hela tiden. Så att det har varit lite hackigt, men vi ändå, tycker jag, lyckats göra det bästa av situationen ändå, måste jag säga. Mm. Ska vi stanna kvar lite? För det var ditt första uppdrag. Det är faktiskt på dagen nästan ett år sedan du tillträdde som ny DC-kapten efter Johan Hedsberg. Och så blev då den här Chile-matchen, direkt avgörande matchen, kom ju som ditt första uppdrag där i början på mars. Hur minns du hela grejen, förberedelserna och den här osäkerheten som började smyga sig in redan då? Ja, men för mig så var det ingen, om vi tänker på viruset här, så var det ingen osäkerhet. Jag trodde nog inte att det skulle bli så illa som det faktiskt blev. Men vi hade en riktigt bra träningsvecka innan. Det var bra stämning i laget. Sen märktes det ju att det var en viktig match. Jag har inte varit så nervös sen jag själv spelade. För att det var lite nygamla känslor som kom tillbaka. Men det var ju, alltså på det stora hela så var det en fantastisk vecka, måste jag säga. Det var riktigt bra drag, mycket folk på läktarna. Killarna gjorde en bra insats. Och såklart att vi lyckades vinna hjälper ju till väldigt mycket. Så att ja, starten på mitt arbete kunde inte ha blivit så mycket bättre i alla fall. Nej, verkligen inte. Och den svenska segern innebar, som du sa, att Sverige klarar för finalen. Nu blev det ju ingen final i november, utan den skjuts ju upp ett år. När började du förstå att det inte skulle bli något spel i Madrid? Alltså jag började väl kanske misstänka där någon gång runt augusti ungefär. Det var lite runt US Open, så började jag känna på mig. Det var inget officiellt beslut, men jag började nog känna på mig att det är nog tveksamt om de kommer spela. Om de kommer spela Davis Cup. Men man visste ju inte. Så på något sätt så fick man ju förbereda sig som om det skulle bli Davis Cup. Men någonstans i bakhuvudet så låg det där. Och sen kom ju beskedet. Och så blev det att ja, men det skjuts upp ett helt år. Så att okej, nu blir det inga Davis Cup-matcher på liksom nästan 2 år. Drygt 1,5 år. Vad känner du för det? Nej, men det är ju såklart lite tråkigt, eller lite tråkigt, det är ju jättetråkigt, för det är ändå de här matcherna man jobbar för. Man gör alla förberedelser, man jobbar hela året
Och i min roll som Davis Cup-kapten så är ju målet att prestera i Davis Cup-matcherna. Så att det är klart att man, det känns ju som att det är långt kvar nu. Men jag tror ändå liksom, man måste försöka se det positiva och hitta det positiva man kan. Nu förhoppningsvis liksom, så släpper det här nu, vaccinet kommer, vi kan börja köra på ordentligt och göra en bra planering inför hela nästa år. Och det kommer hjälpa väldigt mycket. Mattias, du var iväg med Fed Cup-laget. Det heter fortfarande Fed Cup, det gör det fortfarande, men snart kommer det heta Billie Jean King Cup. Det blir jobbigt att försöka lära sig det, men så är det. Du var iväg i Luxemburg med gänget i februari. Då hade ni inte märkt så mycket av den här pandemin, det som skulle komma. Nej, ingenting. Alltså, inte något som märktes på oss, och man tänkte ju också att det kommer inte vara så mycket i Sverige framåt och så här liksom. Men så nej, när vi var där så var det liksom inget man kunde se att året skulle bli som det blev. Hur ser du på det sportsliga, det som faktiskt hände? Ni börjar med en seger mot hemma nationen, va? Luxemburg. Stämmer, vi spelar ju en tre grupp där vi började med seger med Luxemburg och sen förlorar vi mot Serbien och fick jag spela mot Polen för att gå upp då, som vann andra Polen, eller för att gå till den här kvalmatchen. Jag tycker att tjejerna gjorde det bra. Det man kan veta är ju att Rebecca spelade inte Fed Cup, hon kunde inte på grund av skada och så här. Och det är klart att ska man gå uppåt så är det ju alltid bra när man hade haft Rebecca, men tjejerna som var där gjorde det riktigt, riktigt bra. Johanna spelade grym tennis och Miriam gjorde ju alltså imponerande insats och fall på mållinjen mot både Serbien, mot Krunic och polska Iga Swiatek som vann Grand Slam i Paris, men som var långt i Australien så här innan också. Så det var ju, det är det som också är grejer ibland, när vissa spelare inte är med så ger man ju också andra möjligheter. Och jag tycker att en sån som Miriam har ju imponerat väldigt mycket när hon har spelat i Fed Cup. Året innan så kastades hon in 2 timmar innan match och tog en imponerande seger. Så att hon älskar ju de här stormatcherna och sådär. Så är det bara andra året i rad vi föll på den här sista kvalmatchen. Vi har också förlorat mot Ryssland förra året och Polen i år, vilket är 2 riktigt bra länder. Så att det är bara att hänga i och nästa gång kommer chansen och då ska vi ta den igen. Då ska vi verkligen ta den. Du nämnde ju Johanna Larsson. Det skulle ju faktiskt komma att bli hennes sista landslagsframträdande efter många år på toppen av svensk tennis. Ska du passa på lite nu när vi ändå summerar det här programmet? Säg någonting om Johanna och hennes betydelse för svensk tennis. Ja, framförallt. Ja. Alltså, när vi satt och hade en lunch och berättade för mig då ett par veckor efter. Och jag måste säga att jag blev ganska chockad. Hon hade ju kvalat in i Australien och spelat bra och spelat riktigt bra i Fed Cup med. Men samtidigt så tror jag det är ett beslut som har växt fram väldigt mycket. Väldigt tacksam att få allt hon har gjort för svensk tennis och gör. För hon är fortfarande involverad väldigt mycket i svensk tennis. Och en spelare som alltid har gett allt hon kunnat och aldrig lämnat något åt slumpen. Så att jag tycker det är ett bra föredöme för många andra att ta efter liksom så här. Så att nej, det är bara ett stort lycka till med vad som kommer skall. Och tacka. Verkligen. Det har ju kunnat tävlas rätt mycket ändå, trots allt, i Sverige, tänker jag på. Vintertour, sommartour, elitserien nu senast. Robin, hur mycket har du följt de svenska spelarna på hemmaplan? Men jag har följt dem, egentligen har jag följt på avstånd i princip allting. Sen i somras så var jag nere i både Ystad och i Falkenberg och tittade. Jag tycker det är ett jäkligt bra initiativ att nu när det inte blev några tävlingar så gjorde vi lite större sommartorsatsningar. Och det var ju liksom i princip alla var med, alla de bästa. Och man fick ändå spela matcher och det var ganska bra prispengar också, så att det är åter ett bevis på att ja, men vi lyckades ändå få ihop det och göra det bästa av situationen. Och var bra att killarna fick börja spela lite matcher där på sommaren också, för det gick ju, det var ju en period där egentligen från mars till sommaren när sommartouren drog igång som de killarna spelade ju inte en enda match liksom.
Så det, de har ändå, igen, vi har ändå gjort det så pass bra som vi har kunnat. Mattias, du har varit runt en hel del också, vet jag. Ja, absolut. Jag håller med Robin att det blir ju jättebra att man kunde göra de här sommartorna. Så här. Man såg ju också när jag och Robin, vi var i Ystad, att jag tror inte det bara var spelarna som var hungriga. Det var jättemycket coacher på plats som hade liksom varit hemma och tränat mycket och så här. Och, det var väldigt skoj och många bra matcher hela sommaren. Liksom, så här. Så att, nej, det blev jättebra. Eller det blev så bra vi kunde. Och var en super. Ja, vi nämnde ju elitserien också där som har pågått några veckor med SM-final nu de här två senaste helgerna. Vad är er syn på årets elitseriespel, Mattias? Nej, men jag tycker att de matcherna jag har varit och kollat på har varit många bra lagmatcher med mycket energi i matcherna. Jag tycker att det har varit många bra inslag. Det är vissa av de här yngre upcoming spelarna som har fått riktigt bra matcher. Vissa lag har haft med lite internationella spelare, vilket har gjort att serien har blivit lite tuffare. Och på så sätt får våra svenska tjejer har fått faktiskt mäta sig mot bra tjejer och spela några riktigt bra singlar och dubblar. Så att jag har bara positiva saker att säga om serien. Hela Fed Cup-laget som har kunnat spela då, som tillhör en elitserieklubb, har ju varit representerade i elitserien. Så det är ju också jättepositivt. Mm. Vad säger du? Det var ett nytt lag som vann damernas SM, Enskede. Ja, nej, men jag såg premiären när de mötte Uppsala. En bra match som slog Uppsala där 4-2. Jag tror ju så här att Enskede, de hade ett bra lag. Men jag tror framförallt att de hade en fruktansvärt bra lagstämning och jätteskoj hela tiden. Och det såg man att det lyste igenom väldigt mycket när de spelade och hade sina dubblar och allting. Och förlorade matchen, glömde de snabbt för de visste att det var en ny lagmatch. Och förlorade i grundserien med 5-1 mot Fairplay, men kommer tillbaka och gör en stark final där. Och vinner två matcher där de har matchbollar emot sig med. Så att, ja, de var bäst för dagen i finalen. Så att... roligt för dem, nya segrare, och jag tror också att det är roligt för många andra lag, för att det blir liksom en utmaning nu att det är inte bara ett eller två lag som kan vinna guldet, utan det är fler lag som vill vara med och slåss om gulden framöver. Och det visar sig precis samma sak på här sidan. Det var flera lag om det, var fyra lag om det inför sista rundan där. Hur mycket har du följt elitserien, Robin? Jag har följt den jättemycket, både på plats och på håll. Och varit på, som sagt, på ganska många matcher. Och det blev också framöver att det var jäkla bra vilja i alla lag och i nästan alla spelare. Och man märkte att de ville. Det var en bra tändning, var det. Många riktigt jämna matcher. Och såklart att det är kul, som du säger, att det var många lag, det var jämnt. Det var ju liksom, det avgjordes ju, ja, i sista omgången avgjordes det vilka två som skulle få spela final. Och det är faktiskt några spelare som jag tycker har gjort det riktigt bra och imponerat på mig också. Utöver de som redan har fått chansen i landslagssammanhang? Ja, men det tycker jag. Jag tycker en som inte har fått det än så länge men gjorde det väldigt bra var Simon Freund. På första singeln för Lidingö. Jag såg många av hans matcher och han imponerade ganska bra på mig. Han har tagit kliv framåt. Jonathan Merida spelar bra också för Solna. Många bra dubblar har jag sett också faktiskt. Så att det är kul. Är det bra eller dåligt för elitserien med så mycket utländska spelare? Vad tycker ni? Jag tycker att det finns ju både för- och nackdelar. Jag tycker det är bra att våra svenska spelare får vara med och möta utländska spelare som kanske är lite högre upp på rankingen och på pappret ska vara lite bättre. Visst, det kan bli några talanger som kanske får stå tillbaka något år här och där, men på det stora hela så tycker jag faktiskt att det är bra. Det höjer ju nivån på elitserien. Mattias, Robin sa några namn där på här sidan som har imponerat. Har du några spelare på de sidan? Nej, men jag tycker att det är väl de spelarna man har haft lite på radarn innan. Men jag tycker att det är svårt att säga något namn på rak arm som jag tycker som har stuckit ut mer än någon annan. Eller så här, men jag tycker att det har varit en spännande elitserie. Bra.
En del undrar säkert över våra Sverige 1-er. Det har inte blivit så mycket spel av förklarliga skäl den här säsongen. Hur tror ni de tänker inför nästa år, 2021? Vilken kontakt har du haft, Robin, med till exempel Mikael Ymer? Ja, det har ju såklart som för alla andra spelare varit tufft. Mikael har ju haft en ganska tuff period så där med lite halvskador och grejer och inte kunnat spela nu de här tävlingarna som faktiskt... Han gick ju faktiskt in i några av de här mindre ATP-tävlingarna på slutet men kunde inte spela dem och någon valde han att inte spela. Han har inte känt sig 100 redo förhoppningsvis och det verkar som att han är sugen inför nästa år. Likadant med Elias, han satt ju igång sen och kom iväg och spelade lite Challenger. Sa väl själv, och jag kanske kan hålla med, att han kom inte riktigt upp i nivå. Nu vet jag att han är i Dubai och ska träna på där i flera veckor nu som preseason inför nästa år. Så att han är otroligt taggad. Vilken kontakt har du haft med Rebecca Pettersson, Mattias? Ja, men jag pratade lite både med Rebecca och med Mart och även lite från... Som har sett henne på Salk och har sett att hon har spelat bra. Jag tror hon är väldigt, väldigt sugen på 2021 om man säger så. Det blir ett konstigt år liksom och nu får börja om på riktigt och förhoppningsvis ett bra år. Och jag tycker hon ska också, det hon gjorde slutet 2019 när hon vann sina titlar, där ta med sig den energin och flytta över nu till 2021. Och också roligt att hon spelar ett par elitseriematcher här och... Det som jag tycker också som är skoj, det var att hon spelar med någon av de här yngre landslagstjejerna i dubbel och så här. Och det betyder så oerhört mycket för de yngre tjejerna när hon är med i ett lag. Och det var också de matcherna hon spelade, så spelade var hon ju väldigt, alltså stabila siffror liksom och så här. Så att det tyder ju också på att hon verkligen är på rätt väg när hon skalar av en efter en. Hon spelar ihop med Tilde Strömqvist, va, där i Salk, som har varit med på ditt läger också. Ja, jag pratade lite med Tilde. Hon var ju jätteglad. Hon har ju fått chans att spela både med Miriam och med och Rebecca och nu vara i den miljön och träna runt om dem och träna med dem. Liksom, och så. Det betyder ju jättemycket. Så att de tjejerna är jätteviktiga för våra yngre som är på väg uppåt. Mattias, ni har inte tävlat sedan i februari. Robin, ni har inte tävlat sedan i mars. Det har inte varit någon landslagsverksamhet alls när det gäller tävlingar. Men ni har haft ett par läger, Robin. Ja, vi lyckades få ihop två stycken i alla fall. Planen var ju kanske att göra betydligt mer än så såklart. Men vi har ändå fått ihop två bra träningsveckor, som du sa. En uppe i Stockholm och en i Båstad för några veckor sedan. Och det har varit jäkligt bra för mig också att få se lite andra spelare än de som kanske är de mest aktuella för Davis Cup-laget. Jag har kört bra träningar med de spelarna som kanske är snäppet bakom just nu också. Så att det har varit bra och det är någonting som vi verkligen hoppas på att kunna göra mer av nästa år. Samtidigt ska jag säga så här att det har ju varit ett jättetufft år såklart, men... Det behöver inte bara vara negativt heller. Du vet, många av de här spelarna har fått vara hemma nu, fått lite längre period där de har kunnat träna på vissa bitar som man kanske inte normalt sett inte hinner och inte fått tid till under en säsong. Så att jag tror att man kommer verkligen se nästa år vilka spelare, inte bara svenska spelare utan egentligen alla spelare, vilka som verkligen har tagit vara på den här tiden och jobbat på saker också. Mattias, ni har också haft några läger. Vi har haft lite under sommaren också mellan, eftersom det var så många av de spelarna så körde vi lite mellan tävlingarna också så att de inte skulle behöva åka hem och så här. Och många som har varit med och vi har tränat i bra grupper, mindre men bra grupper. Och sen har vi haft något läger här i höst nu, men det var egentligen mer riktat mot de som var under 18 som går lite mot individuella och lag-EM 2021. Och sen har vi hunnit med, ibland har det varit så att vi har gjort klubbesök eller besökt spelarna på deras hemmamiljö. Vi har pratat med deras coacher och så här och försökt att hjälpa dem och stötta dem. Hur kan vi göra ett bra upplägg för spelarna? När ska förbundet komma in och stötta? Och så här. Så att, jag håller med Robin väldigt mycket i det. Det finns lite två vägar man kan gå. Man kan vänta på att 2021 ska börja, men man kan också gasa och träna och utveckla. Jag tycker det finns väl nästan ingen spelare som i vårt land som kan sitta och vänta på någonting, utan det är bara att trycka på gasen och vara redo så att man är extra redo när det väl börjar. Mm.
Vad är er bild av de svenska spelarna? Hur ser de på sin situation och hur påverkar det dem att de inte kan spela så mycket internationella matcher till exempel? Robin? Det är väldigt individuellt tror jag hur man ser på det här och hur man tar det liksom. Vissa tar det ju såklart bättre än andra. Men jag tror att det är viktigt, precis som jag sa och Mattias var inne på också. Man har faktiskt ett val i den här situationen. Nu är det som det är. Och det finns ett unikt tillfälle nu faktiskt med längre perioder, träningsperioder. Och man kan verkligen träna på detaljer i sitt spel och så. Men som sagt, det är väldigt, väldigt olika hur de har tagit det. Jag har pratat med vissa som har känt att nej fan, det här börjar bli sekt nu och liksom. Och andra som, nej men det känns bra, nu får jag köra på några veckor till här. Och så att, ja, det här året blir en mental grej också. Inte mentalt på det sättet att man spelar mycket matcher, utan mentalt på hur man orkar hålla ihop det. Vad tror ni det får för effekt, det här förlorade tennisåret på sikt då? För tennisen, för spelarutveckling? Eller är det inte så dramatiskt? Hur ser du på det, Mattias? Tänker du på liksom för Sverige eller ute i hela världen? Jag tänker du överhuvudtaget för tennisspelarnas utveckling, att allting har stannat upp? Hur påverkar det tennisen? Jag tror att det kan finnas alltså spelare som är någonstans i mellanskiktet som kan tycka att det är jobbigt liksom att oj, ett år, jag har blivit ett år äldre, orkar jag göra det här igen? Jag tror för de yngre spelarna som är på väg upp så tror jag inte det här året spelar lika stor roll att de har förlorat, för de kommer ändå ha många, många år framför sig. Jag tror inte de ser oj, där rök ett år, utan jag tror många av dem sista år som junior eller första år som senior ser det också som liksom att, ja men lite som Robin var inne på, att de har jobbat på och de har kört så här. Men, det blir ju en utmaning såklart, men det blir väldigt intressant när allt ska komma igång. Jag tror det kommer enormt mycket spelare som kommer bara kasta sig ut och vill spela mycket tävlingar. Och det blir också en prövning hur det är. Det såg vi bara lite när vi skulle dra igång sommartouren och vi pratade lite i Ystad att det kunde vara så att man skulle spela 6 matcher på 3 dagar och vi sa att sportsligt kanske vi måste backa lite och ändra på det liksom, för att de är inte vana vid de här spela vecka på vecka och många matcher och kanske gå långt liksom. Så att det handlar också om vem som kommer att vara klar och i kropp och knopp liksom, för att orka spela vecka på vecka liksom, och göra det bra där. Robin, hur tror du att det här påverkar världstoppen då, om vi säger på här sidan i tennisen? Ja, det är ju, nu har de ändå kunnat spela lite Grand Slam, och så tittar på världstoppen på de allra, allra bästa, så alltså, det blir ju lite ett förlorat år ändå. Och det är som Mattias säger, de äldre spelarna kanske känner att jaha, okej, det försvann nästan ett år för mig liksom. De kanske inte har så många år kvar. Sen tänker jag lite, nu har det ju för sig bara gått ett år och det ändå varit lite tävlingar, men fortsätter det här så tror jag rent för tennisen generellt så är det nog inte så optimalt. Liksom, jag vet inte om intresset direkt stärks av att det blir färre tävlingar och det blir man ingen publik kan vara på tävlingarna och så att jag tror, sätter igång nu allt funkar, då är det nog ett jäkla sug efter tennis i världen. Men man får ju verkligen hoppas att det här inte håller på allt för länge till. Vad tror ni då? Om ni tittar framåt, ja, man kan ju bara tro, vi vet ju ingenting. Men om vi tittar in i 2021, vad tror ni om läget framåt, Mattias? Nej, Robin var inne på det innan med vaccinet och så här. Så att, om det skulle vara, jag har sagt det tidigare, jag tror kanske 2 tyngre månader i början på året. Men när vi sen tennisen kan bli och spela mycket ute igen liksom, alltså även i, jag menar inte hela världen utan hela världen liksom, att vi kan gå ut och spela utomhus liksom, så blir det nu mycket, mycket enklare. Då tror jag att tävlingarna också kommer att rulla igång, för det många vill ju komma igång med, alltså tävlingarna vill också, eller länderna vill också få igång sina tävlingar och så här. Så att jag skulle säga när det är alltså, tidig grussäsong i mars, april, hoppas jag verkligen att kalendern är full med tävlingar igen. Ja, det är väl det man känner någonstans, men och sen samtidigt får man verkligen hoppas att tävlingarna kan börja hålla tävlingarna med publik också. Det blir ju inte alls samma grej att spela inför tomma läktare, just för sporten. För spelarna kanske det blir inte samma, men man vänjer sig till slut och det är match och match oavsett om det är 10 000 eller 0 åskådare. Men just för sporten tennis så vore det, tror jag, otroligt viktigt att man kan börja genomföra tävlingarna med publik också. Mm.
Och vi har två svenska ATP-tävlingar att se fram emot också under året. Som vi verkligen hoppas att de kan genomföras den här gången. Det är viktigt för tennisintresset också i Sverige. Precis, ja, men det är det jag menar. Det går fort idag. Det glöms bort, liksom. Man kommer ifrån det lite. Kanske inte de som är superintresserade av tennis och de här riktiga tennisfantasterna, men de som är generellt sportintresserade och gillar att gå på tennis ibland. Man känner själv, liksom, jag följer fotbollen, följt allsvenskan. Det var inte alls lika roligt i år, för man kunde inte gå och titta på matcherna. Och jag tror att faran finns där, att det kan bli lite så för tennisen också. Vi närmar oss slutet på den här podden där vi har summerat ett märkligt tennisår, verkligen. Robin, hur ser julfirandet ut hemma hos dig i år? Ja, det blir nog de närmast sörjande, höll jag på att säga. Men det blir ganska litet julfirande. Vi brukar ju åka och hälsa på, ja, dels mina föräldrar och farmor och farfar och mormor och morfar. Men tyvärr blir det inget med det i år. Så att det blir, förhoppningsvis blir det mycket aktiviteter. Det blir mycket tennis och paddel för barnen. Jag själv vet jag inte. Jag får väl följa med dem och spela med dem. Men vi ska försöka. Det kommer bli ett långt jullov. Längre än vanligt, känns det som nu, när man inte kan flytta på sig på samma sätt. Jag frågade Jonathan Merida, han var med som gäst här för någon vecka sedan i podden, om det viktigaste på julen. Och då svarade han maten. Hur är det för er? Vad är viktigast? Alla julklappar som jag får. Nej. Nej, ja, exakt. Nej, ja, maten är en stor del, men jag tycker det är roligt. Man får ju tillfälle att träffa släkt, framförallt släkten då. Som att både jag och min fru, vi har ju föräldrar på ganska långt håll, men det brukar alltid vara en period då vi kan åka och träffa dem under julen. Och barnen tycker det är superroligt, så att den biten försvinner ju tyvärr i år. Hur är det för dig, Mattias? Ja, tanken är att fira lite jul i Klippan och träffa lite kompisar. Det blir också lite speciellt och lite mindre former nu. Vi brukar ha en klassisk juldagsinnebandy med alla hemvändare i brottarlokalen. Men där enda regeln är att det inte finns några regler. Men tyvärr så får vi skjuta på den i år. Men kidsen som brukar vara med och börjar bli äldre nu, de har föreslagit att vi ska spela en landhockeymatch istället, så vi får se hur många av de äldre och vuxna som ställer upp på det. Men vi har ju börjat gräva fram lite gamla benskydd och sådana grejer nu, så att annars tror jag att ja, rätt mycket, alltså, aktivitet och sport och bara hänga, och precis som Robin sa, det är en rätt mysig tid att bara få umgås och varva ner lite och så här, för att vara redo för 2021 sen. Och så säger du Klippan så självklart, som att hela tennis-Sverige ska veta var det ligger någonstans. Vad är Klippan mest känd för? Ja, det är brottningen såklart. Så att, nej, det är klart. Det är ett brottarnäste. Så, att, så är det. De får googla, och så är det ju självklart att Thorsson är från Klippan också. Så. Det gamla klassiska bandet från 80-talet framförallt, va? Det spelades bättre boll. På grund av Nordahls tid. Bra där. Är vi i hamn, tycker ni? Vill ni säga någonting mer? Ja, jag vill bara passa på att önska hela tennisvärlden en riktigt, riktigt god jul och ett gott nytt år. Robin, jag åker med på den hälsningen. Jag åker med på den och hoppas på ett bättre år 2021. Nu kan vi snart glömma det här året. Så är det. God jul och ett riktigt gott nytt 2021 på er. Tack för att jag fick störa en stund. Tack själva. Tack så mycket. Hej då. Hej.